Hej, jag heter Henrik C. Andersson och länsfiskkonsulent i Stockholms län och projektledare för Refisk. Under våren 2017 så har vi märkt ett stort antal gäddor runt om i Stockholms skärgård. På märket står mitt telefonnummer. Om du fångar en sån gädda ska du ringa till mig och uppge vart du har fått den, hur stor den var och lite kringuppgifter. Den som fångar flest märkta gäddor från 1 maj 2017 till 1 december 2018 har chans att vinna ett jättefint pris. Så ring mig när du får en märkt gädda. Ja, bra Henrik. Och här har vi då en märkt gädda i Lännåkersviken och förhoppningsvis är det du som fångar den och vinner ett jättefint pris. Hej då!